Men han har faktiskt bara naturljuden. Det är något litet, litet sus i bakgrunden. Men övrigt så är det ingenting. Mätaren säger 16,9 decibel. Det är tyst. Om man jämför med Tärnan där vi var alldeles nyss, så är det ju det speciella här, det är att bullret är uppe på en hög nivå hela tiden. Det finns ingen vila och det är svårt att avskilja olika ljud från varandra.